Hej Magmyspodden. Lyssna och njut. Även om det kanske inte är jättemycket, men det är någonting. Varsågod. Alltså hjärtat, jag måste bara fråga dig det här. Tanken slog mig precis nu. Vad skulle du göra om jag hade Kajsa med mig? Och du var på en sån här fest med dina vänner. Och så kom jag bara med typ så här, typ finkläder och allt sånt där. Och så ser du mig och så liksom säger såhär, nej men gud, där är Mikael ju. Och så står du där med dina vänner. Vad skulle du göra då? Om vi säger att jag har gjort det där. Och säger liksom så här, gud, jag är äntligen tillbaka till 90-talet. Eller om vi säger till exempel, vad skulle du göra om jag inte skulle minnas dig? Om jag skulle råka ut för någon, vad säger man, en hjärnkrasch eller någonting. Så att jag inte skulle komma ihåg dig. Eller råka ut för en olycka som, nej, en olycka, vi ska inte prata om sånt, men. Som till exempel om jag skulle, ja jo, om jag skulle ligga en respirator eller något sånt där. Om man inte vet om jag skulle överleva. Det var kanske för sorg, det var kanske för hårda, sorgliga frågor, men ja, tanken slog mig precis. Jag tänkte jag måste höra i alla fall. Så, nu är det dags för lite käk här. Tack älskling. Det är just det här svaren som jag ville veta. För att det tyder på att du verkligen är en riktig beundrare. Jag säger så här att om jag känner det minsta lilla smak av Laila och Micke när jag träffar dig och du träffar mig. Och den känslan du beskriver här, då är du absolut den rätta för mig. Det är ju skitjobbigt det här med att jag har ju sjukhusfobi. Det har jag ju. Sjukhusfobi och skräck och allt sånt där. Men jag tänker liksom att nu har jag ju visserligen min syster som, vad heter det? Diskretsköterska, vad fan heter det? Så jag kan säkert få lite lektioner av henne för att dämpa den ångesten eller någonting. Så att jag liksom ändå, jag är fan, men jag är jävligt glad att jag skriver med dig ofta i alla fall. Och jag är fan mig glad att jag har dig som möjlighetsfru och partner och allting sånt där. Och jag vet att om nu Laila och Micke skulle godkänna dig, plus min familj såklart. Ja, men då har vi ju ett stort band där som man inte bör klippa av. Och då har vi också en stor anledning till att jobba upp allt som ett par har på sikt då. Och inte liksom gå ner för. Så att det är ju en stor fördel där med. Men att jag har låtit dig bli det där på grund av din mage och det där. Fan mig vad jag känner nästan till och från att varför lät jag dig bli det. Men samtidigt så tycker jag samtidigt att om jag ändå får behålla den i slutändan. Och det finns tid till att liksom komma ikapp sig själv, liksom att inte liksom stressa så mycket, utan att liksom nu är det läge, nu är det dags. Alltså jag säger liksom inte att det går över tiden, utan det ska göras inom 5 år. Inom 5 år, det har jag bestämt. Jag hoppas bara att min rädsla försvinner innan den tiden bara. Så att det inte drar ut på det bara. Så tänk om sjukhuset säger
till mig att du står i kö till exempel, och vi kanske säger att det tar ytterligare ett halvår, ett år, helvete, då kommer min fru inte bli glad. Men då får vi ta det då, hur du känner då. Men jag tänker liksom så här att om du nu skulle bli jävligt bra vän med, eller kompis, tjejkompis med min syster, och min mamma och min familj vill ha dig som sin sväg, vad heter det, svärdotter, säger vi fel. Svärdotter och svägerska och allt det där. Ja, då är det ju bara att köra på, tycker jag. Ja. Ja. Jag vet inte, fan, är det någonting annat jag tänker på? Sen det där med Kajsa. Självklart så kommer jag ta med mig Kajsa också på såna här middagar. Så att hon får vara med en liten del utav den kakan och så här. Men jag är nästan säker på en sak. När det gäller dina vänner. Alltså, de kommer ju säga såhär. Nej men gud, där kommer ju finaste paret. Karin och Mikael. Ja, alltså jag ser fram emot hela den här familjebilden. Jag ser verkligen fram emot den. Jag hoppas jag får dela den med dig. Jag hoppas att du verkligen aldrig någonsin väljer att dumpa mig, alltså. Det är väl min största rädsla, men jag tror att den som kan rädda mig mest här, det är egentligen min syster Laila och Micke i så fall. Det, som rådgivning och allting sånt där, det tror jag absolut att det är nycklarna. Puss och kram min älskling. Jag älskar dig, det vet du. Puss. Jag chansar nu. Hej älskling. Alltså nackdelen är den att min pappa kollar mig varje jul om hur mitt blodsocker ser ut och sånt där. Och det ser väldigt bra ut alla gånger. Min pappa har däremot insulin som han tar med spruta minst 2 gånger om dagen eller 3, beroende på när han ska äta och sånt där. Och därmed har jag sagt det. Om jag skulle få som min pappa i framtiden, kommer du lämna mig då? Eller kommer du fortfarande vara min möjlighetsfru och partner? Om det blir så att du lämnar mig då, då har inte Laila någon Karin Hotler svägerska. Men det hoppas jag att hon har. Men nu har jag svarat på den detaljen i alla fall. Jag hoppas att du är nöjd då. Puss och kram, jag älskar dig. Lämna inte mig på grund av en sån sak. Hörru. Hej Jensling, hoppas det är bra med dig. Jag vaknar precis. Jag ska om en stund äta frukost. Jag tänkte jag skulle göra det vid 8 ungefär. Sen tänkte jag att jag skulle köra en liten livestream. Vad ska jag säga? Alltså jag är verkligen jätte kär och galen i dig och din mage. Och det kan jag säga så här. Min mamma och min familj, de kan intyga det. Jag tror att jag har... Jag tänkte på det natten där med operationen, du vet. Jag tror att jag har lurat mig själv till att det gör förbannat ont och allt möjligt, och därför blir jag så jävla rädd. Jag tror att med tanke på hur jävla bra sjukvården och så är idag, så tror jag faktiskt att jag skulle klara av det faktiskt. Visst, sjukvårdens teknik och tekniken och allt sånt där går ju faktiskt framåt hela tiden. Och jag vet själv att förr eller senare så måste jag ju göra den. Men jag tror ändå att mellan 1 och 5 år däremellan, alltså det skulle ändå göra det lättare för mig. För då hinner jag bli mer och mer mindre rädd och våga göra det.
Och samtidigt så känner jag så här att vill jag inte gå miste om min möjlighetsfru heller, då måste jag ju göra den. Men samtidigt så har jag också en livrem. Om nu syrran och min svåger då godkänner det, och min familj godkänner det såklart, då har jag ju en stor anledning till att jävlar, då har jag kanske en partner i alla fall. Och en svärdotter till dem och en svägerska till syrran och det. Och jag vet också hur sjukt mycket mage det kommer att bli för min del om jag gör den så att säga. Och det håller ju mig, ja, det håller ju oss jävligt, alltså det håller ju oss till partnerskap, till döden skiljer oss åt. Men jag vill ändå fortsätta på andra sidan också, att vara gift med dig. Du kommer ihåg att jag berättade om chatten mellan mig och Karin Kissgubbe. Och då sa jag så här, jag kan inte liksom lämna Karin Kissgubbe, eller Karin Hotler bakom mig liksom. Utan jag vill ju som sagt ha er båda lika mycket. Men... Och då sa hon direkt i den liven att ja, ja, om Hotler är det så kan jag vara sjuksköterska. Och absolut så kan jag tänka mig att dela dig med Hotler lika mycket så att du får 50-50. Får jag det på riktigt? Du får det. Jävlar vilken ära. Och det var då hon sa och gick med på att. Hon gick med på 50%. Så att du får 50, hon 50 då. Så att ni får med lika mycket då. Men sen. Så när jag liksom börjat med. Liksom på sikt här. Jag tror det kom i början av året. Och fram tills nu när du nämnde de här sakerna. Då förstår jag fan ännu mer varför hon har varit så svår och jobbig som hon har varit. Ja, nej men alltså du är ju, så här långt så är du ju en fan med mig, en tjej för mig i min typ av smak och allt det sånt där. Alltså jag hoppas att jag aldrig går miste om dig. Aldrig någonsin för den delen. Jag hoppas att tiden läker allt det här. Sen vad var det jag mer skulle säga? Jag får nog gå in på nästa röstklipp då tror jag. Det kommer ett röstklipp till. Hej på dig min underbara skatt. Jag hoppas. Nu har jag i alla fall frågat Kissgubbe om en sak. Och den frågan kan hon inte. Alltså det är en liten lurig fråga. Så vi får se vad hon svarar. Men jag börjar förstå nu varför alla de här gränsfall 6 åren. Jag börjar faktiskt förstå dem. Jag hoppas innerst inne att hon svarar på detta. För då förstår jag ju allt. Alltså då är hon ju den skyldiga. För att så länge jag håller mig till henne då. Då kommer det ju aldrig kunna bli en flickvän. Och det är därför trollen håller på. Hur kan man vara en sån normalbegåvad tjej. Och hålla på så där? Jag fattar inte det. Det ska bli väldigt intressant att se och höra hennes svar på det här. Ja, då ska jag ta och käka frukost om en stund. Jag hoppas att jag aldrig förlorar dig. För du är verkligen den jag vill ha. Jag hoppas bara att den bekräftelsen som min mamma ger dig sen. Att du...
att du förstår och inser verkligen att jag verkligen vill ha dig på riktigt. Puss och kram till världens finaste framtidsfru och partner. Nej men älskade ängeln. Vad är du uppe så? Jag visst fan. Just det, du ska ju dit, ja. Ja. Ja, jag hoppas att du aldrig vill lämna mig. Jag känner liksom mer och mer och mer att jag... Jag har nog lurat mig själv. Men jag vet vad jag ska... Jag vet vem jag ska prata med angående det där. Det är nog min farsa, för han har gjort operation. Men sen så älskar jag dig så himla mycket. Så att egentligen så... Åh, jag vill inte nämna detta. Innerst inne så vill jag bara ha en tjej. Men samtidigt så känner jag att ett par tjejer, Mikas änglar ungefär som Charlies änglar. Några tjejer extra, det skulle faktiskt inte sitta fel. Och jag är jävligt glad och lycklig lottad och allting och sådär som har dig. För det är jävligt svårt att få en tjej idag. Vilket gör också att jag har gråtit i natt också. Det är inte första gången som jag gråter. Jag hoppas innerst inne, vad som än händer under de här åren. Eventuellt om det skulle dra ut på tiden med tanke på kö och sånt. Jag hoppas att du aldrig vill lämna mig. Jag älskar dig. Och jag ska inte säga det här igen, men jag börjar ångra en sak. Jag tror du vet vad. Det där med utbildningen. På ett sätt så får jag å andra sidan mina fördelar. Dels har jag ju en som har stora rutor. MM. Nästan till jämnt. Utan stopp alla dagar i veckan. Och får ju hjälp med trollen såklart. Och då känns det som om jag utnyttjar dig då. Och sen så är det ju jävligt jobbigt att känna att jag förr eller senare kommer förlora dig. Om du skulle bli skjuten, krockad och sådana saker. Och det vill jag inte. Så man får väl säga så här, jag gjorde nog självmål och det känns inte kul. Och sen med min rädsla, det gör mig inte speciellt glad. Men jag kommer att göra den. För jag vet det själv hur jävla mycket den där jäveln har tagit energi av mig också. Så att... Okej, nu har du skrivit något mer. Ja, du får se i min framtida film. Jag kan säga så här, det är en kompis till mig som gör den videon. Och den kommer vara till hjälp. Men vi tror att Marcus de Morte är Jessica Möller. I love you so much. Och I love your belly and belly button. Eller fan man uttalar det. Bli min framtida fru. Jag kommer inte vilja ha någon fru lika mycket som dig. Älskling, jag pratade faktiskt med läkaren i verkligheten. Inte via Skype. Och dessutom så fick jag ett tips också från en annan användare på Skype. Alltså en läkare på vårdcentralen och en här på Skype. Åh, du är den enda jag vill ha. Du får inte hitta en annan kille. Jag vill bara att du ska förstå hur jävla mycket jag vill det här. Jag vill att min syster ska få dig som sin svägerska. Jag vill inte ha en annan.